For parenthèse, om du har tittat på min genomgång, när det är plus före, så kan du bara ta bort alla parenteser. Den här gången är det bara en parentes, så vi har ju 2x, addera med 5, addera med 7x, bara ta bort. Om det är plus före, eller addition före. Okay, så har vi, samlar vi allihopa, alla med x, 2x, addera med 7x. Och sen de som är ingen x är det 5. Sorry. Och då har vi 9x addera med 5. Okej. För b så har vi 10 först, som vi har sagt. Vi har två termer just nu. Vi har ju två termer och 10 har ingenting att göra med den som är inuti parentesen just nu. Okej, okay, just nu. Vi får bort först parentesen. Bara sudda den så att ni blir inte förvirrade. Ni ser inte parentesen. Okej. Okay. Och då, vad vi sa innan, vi måste ändra alla tecken, den som finns i parentesen, inom parentesen. Så har vi just nu, x är positiv, så blir det negativ x. 8 är negativ 8 just nu, så blir vi ändra den till positiv 8. Okej. Okay. Då har vi, samlar vi 10, addera med 8, subtrahera med x. Så har vi 18, subtrahera med x.